Logistikpodden. Varmt välkommen till Logistikpodden. Jag heter Per-Olof Arnäs och ni är vana vid att höra Logistikpodden, men den här gången, om allt går som det ska, så ska ni faktiskt också kunna titta på oss när vi spelar in det här. Ser det här som ett litet test för att kanske köra live i framtiden. Och vid är då jag, Per-Olof Arnäs, och mitt emot mig sitter Nina Modig. Och Logistikpodden Magasin, det är ju ett litet nytt format som vi kör med här för att få med lite mer aktuella händelser, men också kunna plocka in sånt som vi tycker är intressant just nu. Och innan vi går igång så vill jag också säga att ni lyssnare, ni kan vara med och bestämma vad som ska dyka upp här i Logistikpodden Magasin. Ungefär en gång i månaden tänker vi oss att köra. Och skicka gärna in era förslag på vad ni tycker vi ska prata om. Vi har redan idag en lyssnarfråga, kan vi avslöja, som kommer lite senare. Vi har också hunnit göra en intervju med en tidigare deltagare i Logistikpodden som har nya spännande grejer på gång. Så att det finns nog lite matnyttigt att bita idag. Men vad säger du, Lina? Vad har du sysslat med? Ja, sen sist så har jag haft bokrelease. Och det var ju spännande första gången. Och det är ju alltid ett logistikevent i sig. Att få dit allting, få mat, lokal, böcker på plats. Så att det var väldigt spännande och väldigt energigivande. Och bokrelease, det är alltså din logistikbok som faktiskt har här. Bättre logistik helt enkelt. Precis. Bättre logistik helt enkelt. Och den här boken, den kan man köpa på Adlibris till exempel. Ja, Adlibris, alla Bokus, ställen. Akademibokhandeln. Mm. Och bästa komplimangen fick jag faktiskt av en som hade kommit med en kompis på bokreleasen. Och som sa att wow, det där med logistik, det tänkte jag inte alls på. Men nu så har jag köpt boken och ska ta med mig och läsa den på semestern i Spanien nästa år. Nästa vecka. Då tänkte jag att då har man ändå nått ut till publiken med logistik. Och det är ju det vi vill. Wow. Jag tycker det här är riktigt kul. Jag var där och det var jättemycket folk. Och väldigt intressant. Och du har skrivit boken för icke-logistiker, eller hur? Ja, i främsta hand. Tanken som en inträdesbiljett. Välkommen in till vår värld. Men också faktiskt för alla de som är logistiker som oftast kanske inte får så mycket uppmärksamhet när allting går som det ska. Att då kan man ge det till chefen eller medarbetaren eller frun eller någonting som undrar vad man faktiskt gör på jobbet. Du pratade som om yoga för en organisation. Ja, precis. Alltså, yoga går ju ut egentligen på att ta reda på var flödet går lite långsamt och sen så hitta ett litet program för att fixa det. Och det är ju samma med logistikutveckling egentligen. Nej, mycket spännande, mycket spännande. Vad har du gjort mer då? Ja, på det temat så har jag faktiskt varit på Yoga Games också, vilket är ett stort event för yoga. Och då kan man fundera på logistiken där. Men det var ju lite det som jag forskade på, att titta på tillfälliga logistiklösningar. Så att det är kul att se när det byter plats och se de olika logistiklösningarna. Jag tror att yogisar och orienterare är nog de bästa eventgästerna någonsin. För de följer alla regler och instruktioner och parkerar 3 kilometer därifrån och går dit och tar miljövänliga alternativ. Yogisar och orienterare? Ja, en härlig mix av logistiker. Vad har du gjort sen sist? Jag har gjort en massa saker. Jag har varit med på diverse olika grejer. Vi kan länka in till det där också. Jag har varit intervjuad på Handelsbankens tv-kanal EFN om trender inom logistik. Jag har lagt det på Logistikpoddens Facebook-sida, men vi kommer att lägga in länkar i show notes här också. Sen har jag varit med i en podd som heter Kapitalet. Och det här avsnittet som ni lyssnar på nu, det släpps den 9 maj och samma dag då så släpps även mitt avsnitt i Kapitalet, om jag har blivit välinformerad eller rätt informerad. Och där pratar jag om lastpallen. Och vad är det som är så spännande med lastpallen? Ja, men den är ju en fantastisk uppfinning som, precis som containern, gör att man kan kapsla in en produkts egenskaper så att de blir irrelevanta för logistiken.
Det vill säga man slipper bära, hälla, gripa med skopor. Utan det räcker att du har en gaffeltruck så kan du hantera vilken typ av produkt eller vara som får plats på den här pallen som helst. Och det har ju då revolutionerat hur vi hanterar och lagerhåller och allt sånt. Den typen av standardisering. Containern har gjort samma sak fast på en global skala då. Så att, lite grann det pratade jag om. Och då funderar jag direkt på, när kom lastpallen egentligen? Vet du det? Det borde jag veta, men det vet jag faktiskt inte. Vi har haft den ganska länge. Vi får ta reda på det till nästa avsnitt. Lyssnar man på podden Kapitalet så får man reda på det, för de har pratat med nyckelaktörer just kopplat till lastpallens utveckling i Sverige i alla fall. Så ännu en bra anledning då att lyssna på dig i Kapitalet. Ja, precis. Precis. Sen har jag varit intervjuad i DI Motor, Dagens Industris motorpodcast, som är ganska ny, eller det är en tv-intervju faktiskt, jag blev intervjuad med video. Och då var det om ett företag som heter Cab Online som lanserar en ny tjänst som heter Reliver. Och här har jag faktiskt lite kontakter, för att han som är chef där nu, han heter Kenneth Verlage, och han har varit med i Logistikpodden tidigare. Och det får vi höra mer om snart, va? Det får vi höra mer om snart, för jag har haft med en pratstund med honom om just den här tjänsten. Kort kan man säga att det handlar om att ett taxiföretag tar hand om e-handelsreturer. Vilket jag tyckte var riktigt intressant. Så i det här avsnittet av magasinet får man bäst av allt som du har gjort under den här månaden då? Lite uppsamlingshit kan man väl säga. Jag har också varit med och informerat om vårt EU-projekt Aeolix, jag har nämnt det tidigare. Och äntligen har jag fått se en twittrande lastpall. Och var twittrade den? Den twittrade om var den var någonstans, vart den var på väg, när den skulle vara framme. Det här var ett blogginlägg jag skrev då, redan 2014. Om vad skulle hända om en lastpall hade ett Twitterkonto. Och drog man det då ut till sin spets så skulle man se att ett antal egenskaper som det här för med sig skulle vara ganska positiva ur ett informationsdelningsperspektiv. Och nu inom vårt EU-projekt så var det en av våra partners där, Maimo, som faktiskt hade kopplat statusuppdateringarna från en lastpall till just Twitter. Så att den här pallen tweetade ut sin status då. När du skrev den här artikeln 2014, trodde du då att det skulle komma? Ja, jag trodde att det skulle komma någonting åt det hållet. Vårt EU-projekt är ett resultat av, eller min input i det projektet är ett resultat av det synsättet egentligen jag har försökt föra med det in. Att man har den här publication subscription. Någon undrar varför man inte är hemma en onsdag klockan 10 och tar emot en leverans som inte är aviserad. Ja, förhoppningsvis så kan system prata med varandra så att de faktiskt inte behöver blanda in oss människor som är ganska dåliga på att fatta beslut. Utan systemet kan göra det åt oss. Och det här är en del i den här stora automationen, så kan man väl säga. Spännande. Yes, det är mycket spännande. Om vi ska gå lite vidare då, vad har du för planer framöver här nu? Den stora grejen som kommer är ju en vårdkonferens, eller egentligen riktar sig mot, det finns något som heter Forum Vårdbyggnad, och där är ett samarbete som jag har med Centrum för vårdens arkitektur här på Chalmers. Det blir en stor konferens om logistik och vårdbyggnader. Som är den 22 maj. Det kommer bli jättespännande. För det är ju en del som man kanske inte tänker så mycket på i sjukvården. All mat och tvätt och sterila instrument med mer som ska snurra runt. Och prover och provsvar och patienter. Och det som egna små samhälle. Så att det ska bli väldigt, väldigt kul. Alltså ett sjukhus är ju en gigantisk transportgenerator. Ja. Det både transporter till och från, alltså den, slänger man in ett sjukhus i en geografi någonstans så genereras det ju mängder med transporter till och från av varor, av personer, av avfall och så vidare. För att inte tala om alla flöden inuti den här lådan då som sjukhuset kan tänkas vara en svart låda då. Jag tycker det är sjukt intressant. Ja, och det tycker jag också. Alltså första gången som jag skulle in och titta på logistikflöden på sjukhus var jag nog som den gemene mannen, att man hade lite så här skräck för sjukhusen då. Det var där man besöker folk som är sjuka och det vill man helst undvika.
Men nu så är det ju nästan så där så att man vill svänga av och titta på ett sjukhus när man ser de här skyltarna när man åker förbi. Väldigt spännande. Och du har jobbat med ganska många olika sjukhus, visst är det så? Hur klarar sig en logistiker i den världen? Alltså, kan man göra sig hörd? Får man förståelse för det här med flöden och den komplexiteten som det ändå är? Både och kan jag väl säga. Alltså, vårdbranschen i sig är ju en väldigt hierarkisk bransch. Så att det skadar ju då inte att man faktiskt skulle ha råkat doktorera i det. Då plingar det till lite i deras ögon. Det finns ju väldigt mycket att göra och de flesta, det största problemet är att de flesta känner sig väldigt pressade i, med andra uppgifter så att man orkar liksom inte med ytterligare en aspekt. Men det finns mycket där att göra och det finns en del sjukhuslogistiker. Problemet är oftast att de behöver bli inbjudna av vårdpersonalen. Men det är ju lite som att du och jag är ju inte bäst på att göra öppen hjärtkirurgi. Men det kan vara bra att vi kan första hjälpen. Jag kan bygga altaner. Ja. Det är lite grann samma skillset fast inte samma noggrannhet känner jag. Precis. Så att bara kunna lite om logistik och förstå helheten. Och det kan väl egentligen du väldigt mycket om patologi, tänker jag, och flöden. Min kära fru, hon kan en hel del om patologi för hon jobbar på patologen på ett stort sjukhus i Västsverige. Ska inte säga vilket. Så att så är det. Så du ska på den här konferensen? Ja, precis. Jag är medarrangör där och vi kommer ha massa intressanta case som pratar om logistikstrategier för många olika sjukhus. Hur man kan utveckla byggnader parallellt med att det sker verksamhetsutveckling. Hur man kan helt utforma byggnader utifrån faktiska flöden och sådär. Så att det ska bli väldigt kul och spännande och tanken är att det ska konkretiseras ner till råd och tips för de som faktiskt både fastighetsägare och arkitekter och sådär som jobbar med det här. Kul. Vad ska du hitta på? Jag ska på världens största transportforskningskonferens faktiskt. Den heter World Conference on Transport Research och den kommer att gå i Mumbai om 3 veckor. Så jag ska för första gången i mitt liv åka till Indien. Jag håller just nu på att lyssna på Shantaram. Jag vet inte om du har talat om det. Det är en roman som utspelar sig just i Mumbai med omnejd. Och jag behöver undra, ska jag verkligen dit? Känns lite väl farligt ställe. Så. Men ja, så jag ska dit. World Conference on Transport Research. Jag ska presentera 2 artiklar som jag och kollegor till mig har skrivit. Mm. Är det något, det brukar ju vara tema på de här konferenserna. Är det, något? Det är det säkert. Något, det är en stor konferens med typ 1000 delegater. Så att det finns något sånt där övergripande tema som ingen identifierar sig med. Mitt lilla track handlar om intermodala transporter och digitalisering. Och där är vi ett antal, säg 20-30 pers som ses då på de här konferenserna. Och det blir våran konferens i konferensen. Så kan man väl säga att de fungerar då. Vad hoppas du tar med dig hem från konferensen? En massa intryck naturligtvis och en massa spännande möten. Det är ju på de här ställena som det internationella forskarkollektivet faktiskt får ses och prata med varandra. Så att det är en hel vecka faktiskt den här konferensen pågår. Så att, det ska bli riktigt kul. Är det för praktiker också? Eller är det ja, det är det nog. Det skulle man nog vilja att det kom fler praktiker. Men det är nog främst forskare där, skulle jag tro. Om någon praktiker är med så är de med för att de har samförfattat en artikel med någon av oss forskare. Mm. Så är de med på grund av det då. Men då ser vi fram emot att höra de senaste trenderna då från världen inom logistikbranschen. Definitivt. När jag kommer med inspelningsutrustning dit. Jag har tänkt att försöka hugga några av de här superprofessorerna för Logistics Rocks då, att intervjua dem. Men jag kommer med mig inspelningsgrejer och vem vet vad jag kommer hem med. Någonting kommer vi att kunna avhandla när jag kommer hem. Det kan jag nästan lova. Spännande. Kanske att jag har blivit magsjuk då. Det har jag hört att man blir när man åker till Indien. Vad ska jag göra mer? Jag ska vara moderator i Almedalen hos Swedish Life Cycle Center. Vi ska prata om elbilar. Tisdagen i Almedalsveckan, 2 juli. Jag ska till Almedalen. Jag kommer att vara där söndag till fredag. Så är det någon som ska dit och vill träffas, hitta på något. Jag är tillgänglig för alla möjliga konstiga grejer. Om man vill ha mig genom panel eller något så hör av er. Jag finns tillgänglig som sagt.
Och när det gäller elbilen, vad är det för perspektiv som vi ska prata om? Det är egentligen elektromobilitet och hur miljövänliga är elfordon. Det pågår en debatt just nu och det handlar ju om systemgränser och var man drar systemperspektivet. Ska man ta med tillverkningen av batterierna? Man tar ju med oljans. Well to wheel då, ska man ha då motsvarande perspektiv på elbilar? Ja, det klart, det måste man ha, och hur ser det ut? Och så där har vi folk från olika branscher, vi har forskare, vi har politiker i en salig blandning på scen. Mm. Så att, nej, det ska bli kul. Teaterskeppet den 2 juli klockan 2:30 är det i alla fall. Sen laddar jag ju för transporteffektivitetsdagen då, den 29 augusti. Precis. För det är då jag ska vara med i programmet lite grann. Det är också så att vår infrastrukturminister Thomas Eneroth kommer dit. Detta är Göteborg. Vi kommer ha ett möte med godstransportrådet då på eftermiddagen. Det också sitter med. Så att på förmiddagen, om man anmäler sig, man kan gå in på northernlead.se till exempel. Eller om man söker på transporteffektivitetsdagen så hittar man. Och det kostar ingenting att gå på den. Däremot kostar det att säga att man ska gå och sen inte komma. Då får man betala för sin mat. Men jag var där förra året och tyckte att det var väldigt bra. En väldigt bra mix av forskare och praktiker. Mm. Och den brukar vara väldigt bra. Den brukar vara väldigt bra. Faktiskt. Så att, nej, det tycker jag är, det ska bli kul. Det ser jag väldigt mycket fram emot. Mm. Det gör jag också. Sen har vi har fått in en lyssnarfråga. Ja, innan vi går in på vår gäst, för vi har ju en gäst i programmet också. Ja. Ja. Vad säger du om den? Vill du läsa upp den? Ja, det är ju en fråga från Ola då. När blockchain-tekniken kom så pratade man om att den skulle revolutionera logistiken, och då främst sjöfarten. Men vad har hänt egentligen med det här och digitalisering på logistikområdet? Ola är ju då Ola Hultkrantz, min kära kollega här från Chalmers. Vi undervisar i logistik tillsammans och kan skicka den här frågan till mig, för han vet att jag antagligen gärna svarar på den. Blockchain-tekniken är ju inte så jättegammal. Det är ju den teknologin som ligger under bitcoin. För de som inte är invigda då, som lyssnar på det här, vad är blockchain egentligen? Blockchain-teknologin, det är... egentligen så är det en databas, kan man säga. Det är alltså en tabell, ser det som en Excel-fil, som har två egenskaper som gör att den blir extremt nyttig att använda. Den ena egenskapen är att det som en gång skrivs in i den här Excel-filen kan man aldrig vare sig ändra på eller ta bort. Man kan bara lägga till nya rader längst ner i den här tabellen. Så allt som en gång har skrivits in finns kvar. Och om man tänker sig en tabell med den egenskapen, ja, då kan man till exempel registrera, nu är det jag som äger den här containern. Och sen säljer jag den containern till dig, då skriver du in, nej, nu är det jag som äger den här containern. Och då kan man alltid se, det finns alltid ett original så att säga, det finns alltid en sista bit information kopplat till varje objekt då man lägger in där, i det här fallet en container. Så att inom sjöfart till exempel, att det här med bill of lading, att man vet vem som äger godset vid varje givet ögonblick, det är extremt viktigt. Det är av juridisk betydelse. Så att dels då så är det ett sätt att verkligen hålla reda på vem som äger saker, men också vad saker har varit med om, att man registrerar händelser i den här tabellen. Den andra egenskapen som gör den så otroligt nyttig är att den här tabellen finns i en exakt kopia överallt i systemet. Det vill säga, man måste inte gå till den här centrala aktören, Visa, Mastercard, American Express, som alla litar på, och som alla litar på att de håller koll på vem som har vilka pengar på vilket konto och så vidare. Utan här sköter systemet om det. Så att den här tabellen, den finns hos dig och den finns hos mig och den finns hos alla andra. Finns ingen i mitten, inget clearinghouse i mitten. Och de här två egenskaperna, att den är decentraliserad och att den är då immutable, det vill säga att man inte kan ändra i den. Den gör den här tekniken otroligt värdefull potentiellt för logistiksystem. Men den är inte implementerad fullskaligt än. Vad beror det på? Inte fullskaligt. Det görs fortfarande mycket experiment. Jag har faktiskt min kommande volym av Logistics Rocks som jag jobbar med just nu kommer att handla om blockchain. Där jag har lyft in några experter på det där. Då. Den håller på att jobbas jättemycket inom blockchainområdet. Problemet är att det är en ung teknologi. Och problemet är också, jag tror, ett grundläggande synsätt
hos de här jätteaktörerna. Vi ser då Walmart, Maersk, IBM och så vidare. De dundrar in på det här området, Ericsson också. Och de börjar med att sälja in det som ett alternativ till befintliga tracking and tracing system och befintliga databaser. Så att ska man vara med i Walmarts digitala informationsdelningssystem så ska man mata in data i Walmarts egen blockkedja. Och då har man egentligen inte vunnit någonting. Det är bara en toksäker databas, men det kan man lösa på många sätt. Utan vad man behöver göra, man behöver ta steget ytterligare en nivå upp och säga det att nej, men det räcker att den här kaffebonden från Guatemala registrerar sin skörd i en blockkedja. Det kan vara vilken blockkedja som helst, bara den uppfyller säkerhetskraven. Och sen hyperlänkas, sen länkas den informationen så att när jag går in i en Walmart-butik och skannar streckkoden på ett kaffepaket så ska den sökfrågan studsa mellan alla de blockkedjor som innehåller information om just det här kaffepaketet. Och till slut ska jag kunna se vem som har skördat den, när det hände, hur stor skörden var, carbon footprint hela vägen och så vidare. Så att få det här blockkedja av blockkedjor, att få det här hyper- eller metasystemet, det är dit vi behöver ta oss. Jag tror också att om 5 år kommer vi inte, eller förra året sa jag om 5 år, så nu får jag väl säga om 4 år då, 2023, kommer vi inte att prata om blockkedjor längre. Så som svar då på Olas fråga, vad vad blir det? Utvecklingen pågår och det går rasande fort. Och vi kommer snart inte att bry oss om den längre, för att det kommer att vara en del i hur vi delar information. Mm. Skulle jag vilja säga. Ja, spännande. Man kan säga mycket om blockkedjor. Om vi då ska byta ämne lite grann, så ska vi gå över på någonting som jag nämnde tidigare, det här med Cab Online och Reliver. För jag har träffat Kenneth Verlage som då är en tidigare gäst från oss här i Logistikpodden. Han var med när han var business CIO på Postnord. Men numera så jobbar han på Cab Online med helt andra saker. Varsågoda. Kenneth. Hej Kenneth. Per-Olof Farnäs, Logistikpodden. Hej på dig. Hej, kul att höra dig igen. Du var ju med i avsnitt 48. Och det är ganska länge sedan nu. Ja, det var ett tag sedan. Det känns inte som det var så länge sedan. Men det var ju faktiskt ett tag. Ja, det har hänt lite grann sedan dess för din del. Du var alltså med den 26 maj 2016, så det är 3 år sedan nu. Ganska exakt. Ja, det är så länge sedan. Ja. Och du har, för då var du business CIO på Postnord. Mm, det stämmer. Och jobbade med ett väldigt kul avsnitt där vi pratade om blockchain och framtiden och digitalisering och konsumentteknik och hur man kunde så att säga hacka organisationen man befann sig och så vidare. Och det kan vi länka tillbaka till så att alla som är nyfikna kan lyssna på. Men sen dess så har du fått ett nytt jobb, eller hur? Ja, exakt. Egentligen ganska snart efter att vi hade den podden spelats in så blev jag affärsutvecklingschef för Postnord. Så det blev ett steg till där jag fick ett större ansvar också för totala affären, inte bara IT som den här business-rollen indikerar. Men för ett halvår sedan så lämnade jag Postnord och jobbar numera på Cab Online som är Nordens största taxibolag. Och hur går man från logistikföretaget Postnord till ett taxibolag? Eller, för mig känns det som ett ganska stort hopp. Eller det kanske inte är. Det var ett ganska stort hopp för mig. Och det normala hade väl kanske varit att jag hade fortsatt i logistikbranschen. För jag har ju vuxit upp där och jobbat här hela livet. Men när jag lyssnade och tittade på Cab Online och insåg vad som kommer hända med transporter framöver. Så förstod jag att det är en otroligt spännande bransch att vara i. Som står inför en väldigt, väldigt stor utveckling och förändring som ännu inte har skett. Så jag kände att jag tar det. Jag måste prova något nytt i alla fall. Och dessutom är det ganska lik logistik. Och det är inte helt orimligt heller att man skulle kunna samverka med logistik och taxi för ändå bilar som utför. Ja, nej, jag vet att vi ska komma till det där också. Du har varit med och lanserat en ny tjänst där. Men bara för stanna lite vid branschernas likheter. Ja, för båda hanterar ju stora balansräkningar. Och fokuserar extremt hårt på resursutnyttjande naturligtvis då, eftersom balansräkningarna är så stora och när de står still så blir de väldigt dyra. Så att, men har Cab Online egna fordon eller har ni anslutna åkerier eller hur fungerar det? Vi är anslutna åkerier till nästan 100%. Så att det är
på det sättet är det ganska likt ett traditionellt vikbolag. Det är åkerier som ansluter sig och kör med sina chaufförer och målar upp bilarna och som köper in på värderingarna och servicen. Och sen så kommer kunderna via Cabalines bokningscentral, app och sådana saker. Ja, så ni hanterar transaktionerna och bokningarna? Ja, det gör vi. Förutom de kunder som man tar på gatan förstås, som man vinkar på en taxi, då sköter man själva kundkontakten själv. Men betalning och sånt går ju ändå via Cabalines kassa, om man säger så, och sen tillbaka till bilen. Och det är väl den vanliga modellen i taxivärlden? Att det ser ut så, ja, runt om hela världen i princip? Ja. Så ser det ut. Och taxi har ju traditionellt varit väldigt, väldigt lokalt. Det var precis som åkerierna en gång var någonting som fanns i en ort och de fick inte åka och hämta last någonstans som var utanför kommunen. Så har ju taxi varit reglerat på det här sättet mycket längre. Och Sverige är ju ganska tidig med att göra en avreglering på taxi. Där har ju Camelline vuxit upp då, som har blivit det första stora, i alla fall nordiska bolaget, som är ett lite unikt bolag på det här sättet. För oavsett var man tittar i världen så är det nästan bara lokala, liksom Taxi Paris och såna här lokala bolag som inte finns som en koncern på det sättet som Camelline gör. Mm. Förutom U-bolaget då, som alla benchmarkar sig mot just nu. Precis. Ja, de kommer ju in, men de har ju en helt ny approach. Så de är ju då i alla fall första steget på taxibranschens digitalisering. Mm. Tinder för personresor, lite grann. Precis. Ja. Och den utvecklingen, min take på det som konsument är att den utvecklingen har ju drivit på andra aktörer framför sig. Så att det har hänt rätt mycket på upplevelsesidan för mig som kund, oavsett taxibolag jag väljer nu. Så är det. De har också öppnat upp taximarknaden för nya kundkategorier. Så man kan se när de kommer in i en studie från New York till exempel, som visar att de har breddat taximarknaden ganska rejält. Och det är ganska rimligt i en tid när människor ifrågasätter om de ska äga egen bil och man tittar på nya sätt att åka på. Så är taxi också en otroligt viktig pusselbit i en livslogistik där man egentligen kanske inte behöver ha bil utan man kan dela resurser på ett annat sätt. Mm. Så vad de här aktörerna för med sig är ju att marknaden i sig blir större. Så att det inte är kakan som alla delar på, den växer hela tiden. Och det är ju ganska intressant då. På en växande marknad så är det ju, finns det ju väldigt stora möjligheter. Mm, det gör det absolut. Det är fantastiska möjligheter på den marknaden. Och som sagt, eftersom resursutnyttjandet är allt mer så att vi vill göra saker med bilpooler och elsparkcyklar. Där har taxi definitivt en riktigt viktig roll att spela, för det är som en bilpool fast du får också en chaufför. Så du slipper ju parkera och du slipper hämta bilen och göra en massa sådana saker. Så det finns hur mycket som helst att göra på den biten inom persontransport. Mm. Definitivt. Och jag vet att en sak då, och det är därför du är med i logistikpodden nu och inte taxipodden, det är att du har plockat med dig erfarenheter från ditt tidigare liv i logistikbranschen och in i taxibranschen. Berätta om det. Det har jag gjort. Många taxibolag funderar på att köra paket förstås. Man ser ju att e-handeln tagit fart rejält och det finns ju kanske dåligt med riktigt bra hemleveransalternativ. Men när jag kom till Cabaline och började titta på det här så kan jag se att köra ut paket ur ett rent logistikperspektiv är inte helt optimalt. För det blir mer som en budkörning. Att du måste åka ut någonstans, hämta ett paket, köra det till en kund och för att kunna få ekonomi där så blir det egentligen en ren stingkörning. Då är man ju, då finns det inga direkta kostnader för det med att åka runt en taxi. Då kan man lika väl köra runt en paketbil. Så jag började titta på returer istället. Och det födde då den här Reliever-produkten som vi är ute och säljer just nu. Finns en några bra, riktigt bra uspar på taxi på returer. För att produkten är tänkt att fungera på kvällstid, det vill säga när folk är hemma. Inte på dagtid, inte på de tider av dygnet när vi har peak. Så att så efter 6 på kvällarna då har inte vi full beläggning för bilarna. Då står vi ganska mycket spridda runt om i städerna i det som kallas taxikör i taxizoner. Och där har vi en unik möjlighet då om någon vill ha en skickad att vi kan svänga upp och hämta den nu. Och det är det här nu som är det ena unika med det här. Att om du är hemma och står och lagar mat och har ett returpaket. Om vi kan komma och hämta den direkt. Alltså
direkt innebär förstås kanske kvart 20 minuter. Men ditt liv hinner inte ändras. Du hinner inte åka någonstans. Du hinner inte, ingen hinner ringa. Inget barn hinner som vill gå ut och sådana saker. Så det kan passa in i folks liv på ett sätt som är väldigt svårt för en slinglagd bil att göra. Och du vet hur det ser ut på. Om man väntar på en sån, då får man vänta. Då har man en slott på kanske ett par timmar. Man får boka den ett par dagar i förväg för att veta att man hör och alla såna här saker. Det är ja, faktiskt det är det så att nu när vi pratar så sitter du och väntar på en leverans från en av våra stora speditörer, eller hur? Vi ska inte nämna några namn. Jag gör exakt det. Men du fick, vad var det som? 11-17 eller 11-... 9-13 ska någonstans där 9-13 ska den komma. Så jag sitter och väntar på den. Ja. Och nu är klockan då. Så väntar sig 9 morse och klockan är nu 11.49. Snart 12. Ja, snart 12. Det är spännande det här. Mm. Men det är ju ett klassiskt dilemma för alla logistikaktörer. Och, den här, och det jag upplever just nu, det är ju väldigt, väldigt, en väldigt, väldigt dålig kundupplevelse. Reliver skulle då kunna bli en otroligt bra kundupplevelse för att du kan få det gjort där och då när du vill ha det gjort. Sen den andra riktigt bra saken som jag ser med det här, det är ju som sagt att vi står där med bilar som, ja men de står där, de är i citymiljön redan, det behöver inte komma in en extra bil för att göra någonting. Med en väldigt liten miljöpåverkan för att göra den här lilla korta turen i stan för att hämta upp paketet. Och det är ju dessutom en ganska kostnadseffektiv tjänst eftersom vi inte behöver ha en bil som bara är ute och kör paket. Så den tanken är att de lägger paketet på bilen, sen fortsätter de stå på sin plats i taxikön som vanligt, fortsätter köra kunder. Och sen vid slutet på dagen så när de åker hem så passerar de bara en drop-off point och lämnar av den eller det paket som de har i sin bil. Alltså bilen funkar som ett mellanlagringssystem då så att ni inte ska, ni ska inte bara helt planlöst köra A till B utan ni konsoliderar gods i taxibilar som ut och rör sig. Men jag har en fråga om detta, det här låter ju ganska coolt. Kan ni vara så att ni är opportunistiska också, det vill säga ni får en returbokning då? Att ni så att säga en taxibil som råkar köra förbi att den här poppar upp på chaufförens karta och säger du kan faktiskt hämta en retur här så antar jag att taxichauffören får någon form av ersättning för detta i ert system då. Ja, men så blir det, så taxichauffören får betalt för ett paket som de hämtar upp det tänkt. Så det är som en körning fast för ett paket då kan man säga. Ja, precis. Vi kör en hel del paket idag, en bud ut som är lite mer taxiverksamhet. Det här är ju det här kommer ju vara en lite mer genomarbetad lösning, systematiserad lösning för att få dem tillbaka. Och just det här att vi inte kör A till B utan vi hämtar upp och sen åker vi ingenstans med paketet som jag kör några kunder till och det passar att vi kan lämna in det på någon sån här insamlingspunkt som vi sätter upp då. Vem är er kund i det här? Är det e-handlaren eller är det privatpersonen? Det är e-handlaren. Så det här blir en returtjänst som om man e-handlare då vill ha känner att jag vill ha en riktigt bra returupplevelse till mina kunder då är Reliver det är ju ett perfekt alternativ. Och var någonstans i landet kan man få den här tjänsten? Piloten har vi tänkt att köra i Stockholm. Men vi finns ju i princip i alla städer. Det är också ganska unikt för oss. Det finns ju inte bara i storstäderna. Så att vi skulle kunna leverera det här i princip på alla orter. Det är ju klart att den här upphämtningstiden kanske blir något annorlunda om man kommer långt ut någonstans. Men på landsbygden kommer ju förmodligen inte bli aktuellt heller. Men vi har en otrolig täckning på Cabaline. Vi kör ju med Cabaline i sig är ju inte så känt, men vi har ju våra varumärken som är Sverige Taxi, Taxi Kurir och Top Cab, Taxi Skåne, Umi Taxi. Vi har en massa varumärken där ute som är våra som kör en Cabalines flagg. Jag har ju tidigare intervjuat diverse handelsföretag och en modell som jag har stött på det är där man har butikskedjor också, till exempel kläder då. Så är det så att returerna går inte tillbaka till e-handelslagret där de en gång kom ifrån utan returerna går tillbaka till närmsta butik. Och det här känns ju som en ganska så smidig lösning för att hantera ett sånt system, tycker jag rent spontant. Ja, det är ju. Om du har en åtkomst till butiken och en smidig sätt att hantera grejen i butiken så är det här en perfekt lösning för att göra en sån sak. Och det
Det, man skulle till och med kunna tänka sig fram till att man tog ett steg längre. Vi skulle till exempel kunna åka förbi butiken och hämta rätt storlek innan vi åker ut och byter paketet, så att vi istället gör ett byte i dörren istället för bara en retur. Så att det finns ju möjlighet att utveckla ett sådant koncept ifall livet tar fart. Vad kul. Ni som lyssnar på det här och jobbar inom retail och inom kläder och e-handel, hör av er till Kenneth. Det här låter som en tjänst som faktiskt skulle kunna karva ut en nisch här. Eftersom ni har då den stora fördelen med en taxiflotta jämfört med är ju att den är ganska dynamisk och den går att dirigera ganska snabbt. Mm. Den är van vid att jobba on demand. Vilket kanske ett klassiskt slingstyrt åkeri inte är. Nej. Och det, vi har väldigt mycket fordon om man tittar på Stockholm till exempel. Det har vi drygt 2000 bilar. Så det är också, vi har också en otrolig mängd fordon. Så att det är ju också en täckning som blir väldigt unik. Mm, ja, mycket intressant, mycket intressant. Du, Kenneth, tack så jättemycket för den här uppdateringen. Det var kul att höra att du har hittat en så pass intressant plats och ny bransch att jobba i. Men ändå att det finns kopplingar till logistik, det gillar vi. Ja, jag kommer nog aldrig släppa logistiken, men det är verkligen superintressant och därför taxi också. Logistikpodden. Ja du, Nina, vad säger vi om det här? Jag tycker ju att det är väldigt intressant, både det här specifika fallet där man tittar på resursdelning och tar med sig kunskap från egentligen en bransch kan man väl säga till en annan bransch. För jag tror att det är det här som är lösningen ändå framöver. Innan har vi ju lite varit hindrade av hur mycket information vi har kunnat hantera. Och att nu kunna använda samma resurser i flera olika typer av tjänster. Det är ju faktiskt lösningen på framtiden. Om man ser urbanisering och att vi behöver bli smartare. Det jag gillar här är ju att det är en marginalintäkt. Alltså, de här taxibilarna är ändå ute och kör. De åker antagligen ändå hyfsat förbi de här ställena där de ska hämta de här returerna. De behåller returerna i bagageluckan tills dess att de råkar åka förbi ett ställe dit returerna ska. Så att det här känns som en ganska klockren match mellan två olika system. Precis. Sen kan det ju säkert vara juridiska utmaningar, tänker jag. Att om jag har köpt en dyr elpryl som jag ska lämna tillbaka och den ska ligga och åka runt i en bil och så helt plötsligt ska man ha ytterligare en aktör. Men det brukar ju kunna lösa sig, bara intresset finns där. Så att det, jag tror ju väldigt många sådana här lösningar kommer framöver och jag tror att det är det som är framtiden också. Eftersom vi har en urbanisering och vi bor mer och mer tätt, så måste vi bli smartare på att nyttja de här resurserna också för att minska fordon och bilar och annat. För att annars så ska ju ytterligare en bil in i det här området. Och om man då försöker bredda det här lite grann. Alltså, det här är ett taxibolag som tar med sig e-handelsgods som ska tillbaka på något sätt. Men finns det några fler branscher där man skulle kunna se den här typen av lösningar? Jag tänker att det finns många branscher just där man är i behov av transporter, där man i dagsläget jobbar både med kostnader och tidsaspekter. Och det var ju precis som Kenneth och du var inne på i den här intervjun, det här med att sitta och vänta på budverksamhet till exempel, och det berör ju väldigt många branscher i dagsläget för att det blir mer och mer som man köper hem. Mm. Vad är dina reflektioner? Nej, men alltså jag tycker också att det var därför jag ringde upp Kenneth. För att jag tycker det här är så intressant. Mm. Och där man ser, alltså, och det här nämner jag den här intervjun på DI Motor också. Jag vet inte mycket av det de tar med. Men här har vi ett företag som sitter på en stor balansräkning i form av en mängd olika taxibilar som inte har 100% utnyttjande. Och de ser att här har vi en möjlighet att fylla den här balansräkningen med lite extra nyttigt arbete som man då kan ta betalt för, om man skapar lite värde åt andra. Och tittar man då på hur det ser ut på till exempel e-handelsdistributionssidan, så har vi alltså nu ett antal företag som idag levererar matkassar hem till folk. Mm. Både med färdiga recept, men också att du veckohandlar, att det levereras hem mat till din dörr. Detta har jag nämnt förut.
Vi har företag som också kör hem till din dörr med tidningar klockan 6 varje morgon eller innan. Alla de här aktörerna börjar ju nu snegla på, vi har ju byggt ett distributionsnät som når alla svenska hem vid vissa tider på dygnet då. Tidningsbuden, jättetidigt på morgon. Och matleverantörerna med smala tidsfönster kvällstid. Det är klart att det här är ju högvilt för den som vill komma åt svenska hem. De bygger upp en infrastruktur. För att bygga upp de här resurserna med terminaler, med fordon, med förare, det är jättedyrt. Så självklart vill man utnyttja det här. Och jag tycker Cab Onlines, det här reliever-konceptet, är ett typiskt ett exempel på det. Ja, och jag som har jobbat ännu med specialistvården ser ju också möjligheter för de som har vård i hemmet till exempel att lämna in prover. Då kanske det finns en tidsgräns så länge de kan åka runt. Men just också att få den här servicen i sitt hem och inte behöva ta sig någonstans. För vi skämtade lite om att man kanske samtidigt som man hämtar upp sin snabbmat kunde lämna in det här urinsticken. Det kanske man inte vill mixa just om. Men lite åt det hållet ändå att vi närmar oss att det inte ska vara ett ställe för en typ av tjänst utan att det är flera tjänster som samnyttjar både lokaler och resurser. Ja, alltså vi har ett sånt koncept då där Bring samarbetar med Ragn-Sells. Det heter Älskade stad och det kör de i ett antal städer nu, men Stockholm var ju först ut. Där tar Ragn-Sells och levererar Brings produkter eller Brings gods. Och jag tycker ju att det är häftigt också att se utvecklingen av cykelbudtjänster till exempel. Och det är ju också ett sätt att kunna växla transportsätt och komma en annan sträcka på en annan tid än vad man normalt sett kan. Jag har ett kandidatarbete nu här på Chalmers, en bacheloruppsats där vi har ett gäng studenter som tittar på just det här med cykelleveranser i städer och vad som skulle krävas för att få igång det. Och det här är en speditör som då har bett dem göra detta. Så att det händer mycket och det går ganska fort också. Jag tycker det är jätteroligt. Ja, det är verkligen. När jag började cykla elcykel för 7 år sedan så blev jag ju stoppad med jämna mellanrum och folk frågade vad det var för någonting. Och i dagsläget så är det ju ingenting som någon överhuvudtaget lägger märke till utan det är mer konstigt om det kommer på en vanlig cykel. Så att det enda som jag funderar lite på är hur kommer det se ut i storstäder kontra på landsbygden? För att det blir ju, på ett sätt kan man kombinera då tjänster för landsbygden så är det ju fantastiskt. Och samtidigt har man ju inte samma underlag helt enkelt. Alltså landsbygden har ju sina egna problem och sina egna möjligheter. Landsbygden har ingen platsbrist. Som städerna har. Man konkurrerar inte om yta på samma sätt. Vilket betyder att en viss typ av flexibilitet är nog högre när man kommer utanför ett tättbebyggt område. Nu kan man ju diskutera vad som är landsbygd och inte. Men om man tittar på det här hyperurbaniserade området som vi befinner oss i just nu. Chalmers ligger mitt i stan. Här är varenda kvadratmeter är högvilt för allt möjligt. Man pratar om den här curbside access och så vidare. Att det är ett problem. Det behöver inte komma långt utanför stan förrän det är helt andra parametrar som styr. Så fort du kommer in i ett normalt villaområde så har du inte de här problemen längre. Så att du har lite längre avstånd på landsbygden. Du har lite lägre befolkningsdensitet. Men vi har också vant oss vid våra drop points. Vi har vant oss vid att faktiskt vid centrum på den byn där man bor. Jag bor i en liten by och där har vi ett centrum med en mack och en ICA-butik, en godisbutik och så vidare. Ja, de här aktörerna de delar på drop points åt de olika speditörerna. Så att det spelar ingen roll. Jag har alltid ett ärende dit. Varje dag på väg hem. Det är på väg hem från jobbet. Så för mig är det jättesmidigt. För de är uppe till 22. Mm. Så, kanske värre för oss då här inne i stan. För vår droppoint har flyttat 3 gånger under de senaste 5 åren. Precis. Alltså där kan det ju vara så att en droppoint ligger 1 kilometer norrut. Den andra 2 kilometer söderut. Och den tredje 1 kilometer österut. Och sen har du gods från alla 3 att hämta. Precis. Det problemet har inte jag. De är oftast på samma ställe. Så det är ut på land man ska flytta helt enkelt? Definitivt. Uh-huh. Vi ska bara ha lite fler tågavgångar. Så att du Nina, vad säger du om att knyta ihop säcken för idag? Ja, men jag tror det. Nu har vi ju både pratat lite om vad vi har gjort och vad vi kommer att göra. Är det någonting annat du funderar på innan vi ses igen här? Ja, alltså jag kommer att ha hunnit resa. Då, till Indien. Vi har inte satt något exakt datum för när vi spelar in nästa gång. Vad jag tänker är om det här experimentet med filmningen har gått som jag tror
så skulle vi faktiskt kunna köra live nästa gång. Vad säger du om det? Jag ser fram emot att höra responsen på det här. Vilka som kommer sitta där bänkade mer än kanske våra nära och kära. Ja, nej, men grejen med att köra live då, det är att det blir lite mer edgy så. Vi har ju spelat in detta live idag. Vi har alltså inte tagit någon paus alls idag, utan allting ni har hört har spelats in i en följd från början till nu. Och det här är ett litet experiment för att se, dels kan man spela in ett poddavsnitt utan att sitta och redigera en massa efteråt som jag alltid brukar göra. Det tar en massa tid. Men också då, nu har vi 3 webbkameror här som filmar oss ur olika vinklar. Och där jag sitter med ett litet studioprogram och kan växla fritt mellan de här. Det är ganska kul. Lite svårt att rodda samtidigt som man roddar med ljud och allt sånt. Men det verkar funka ganska bra. Skulle det då vara coolt att köra en livesändning på Facebook? Sen ligger ju detta kvar som ett poddavsnitt. Men det är mera liksom, om man har en livesändning igång, då kan man ju ha interaktion med er lyssnare under tiden man kör programmet. Och då sätter vi att vi kör det någon eftermiddag då, klockan 16 en torsdag eftermiddag eller något sånt där. Så kör vi helt enkelt och ser vad som händer. Så både bättre logistik och live-möjligheter. Ja, precis. Alltså det här är ju det är en logistikers dröm det här att sitta och hålla på med det här också, för att man måste verkligen tänka på de här olika flödena av olika bildströmmar och ljudströmmar och utrustning och så vidare. Så att, och för mig är det optimalt som har outsourcat det här till dig då. Exakt. Vi har bägge två någonting med oss här ifrån. En sån här inspelning tror jag. Precis. Ja. Nina, som vanligt, det var fantastiskt roligt att ha dig här. Tack till alla lyssnarna. Tack till alla lyssnarna. Hör av er med frågor, synpunkter, önskemål på vad ni vill ha med i framtiden i Logistikpodden. Och tills vi hörs nästa gång, ha det så bra. Logistikpodden.